Rickard, berätta om matchen för oss. En intensiv match där vi på ett sätt förtjänar mer, men ändå inte, för att vi gör misstag som gör att vi inte kan säga att vi förtjänade så mycket. Om vi ser fram till 2-2 målet, vad tycker du om hur spelarna skötsade ut idag? Jobbar hårt, både individuellt, taktiskt, tekniskt. En otroligt svårspelad plan. Det är helt sanslöst. Men den är bättre än förra gången Malmö var här dock. Men det är skitsvårt att på något sätt bjuda upp och se om vi kan spela bättre på hemmaplan mot Malmö, för vi får hela tiden såna kampmatcher. Så det blir kamp och det gör de fantastiskt bra. Två otroligt fina mål, Sebastian 1 och Bilal det andra. Och sen å andra sidan så binder vi ris som sagt åt egen rygg och gör så att udda blir jämnt på något sätt. Mm. Så få dagar emellan, vad var det ni gjorde som gjorde att det såg så mycket bättre ut idag än i cupen? Det har ju blivit vårt sätt att spela det här som gör att vi driver på jättehårt i matcher och så, och vet att vi klarar det. Och det kändes som att Malmö hade mycket mer spring i benen där nere än vad de hade nu. Och de spelade väl med, det var väl ett eller två byten de gjorde bara. Så att det tror jag också påverkade att det blev en match som där de fysiska förutsättningarna på något sätt började på samma nivå. De hade ju trots allt, de som startade mot oss var väl, jag vet inte, X antal i alla fall som inte var med från start mot Varberg matchen innan, om inte jag missminner mig. Så att det är väl en bra känsla på något sätt att vi kan konstatera att vi är starka trots allt.